kan se mig nu på en scen i direktsändning en lördag kväll. Här är runt 60 programledarna känner sig nu punkare. Och husbandet känner jag också igen. Jag avdankade för detta musiker som inte får andra jobb än att sitta som på Dapberg. Hon som uppträdde innan mig känner jag också till. Jag har gått på samma ställen i decennier. Men när vi nu för första gången pratar har vi det ord att säga varann. Som har sytt min skjorta. Så glad att jag äntligen får vara med. Publiken är häftiga typer i trinnesoveraller och barnfamiljer. Som jag inte vet tittar åt mitt håll. Eller bara ut över vattnet. Solen sakta går ner. Jag försöker tänka mig tillbaka till hur jag var då jag var ensam och oetablerad, välmaskerad. Men det går inte.